Börsnoteringar, pressade läkemedelsaktier och en möjlig vändning för en kursförlorare. Det är fredag den 26 september, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Jesper Norberg heter jag och med mig för att diskutera morgonen och kvällens nyheter har jag ingen mindre än Daniel McPhee. Daniel, vi måste nästan börja med dagens stora snackis, vilket givetvis är den glädjande nyheten att börsen får ett nytt bolag idag, och det är Noba som börsintroduceras här inom några minuter. Teckningskursen är 70 kronor, börsvärde 35 miljarder och enligt bolaget nu på morgonen så har erbjudandet övertecknats flera gånger. Vi har hört rykten om att retailkunder har fått i snitt 15 aktier per person. Tankar kring Noba? Jag misstänker att jag vet att du inte varit så jättepositiv till aktien i sig. Hade man fått säga teckna sälj kanske man hade tänkt annorlunda, men det gäller ju faktiskt att för läsarna lyfta blicken lite längre än så. Det här är relativt högt värderat. Det är byggt stort och det har byggts snabbt. Det har pratats om techplattform och majoriteten av det här är privatlån med relativt höga kreditförluster. Så att, jag känner mig lite avvaktande, men då får man säga att det handlar inte om idag utan det handlar om kommande 365 dagar och vidare. Exakt, jag menar, tittar man på sentimentet är ju urstarkt får man väl ändå säga, övertecknat som sagt. Det finns väl ingenting som talar för att aktien ska gå ner idag. Den handlas nu ser jag här i auktionen runt 85, så det är en ganska bra bit upp. Sen så tror jag att det kan tappa lite fart under dagen. Det är många på nätmäklarna som säkert tackar för kaffet och det får de verkligen göra. Men det finns också att så här, teckna sälj kommer man gärna ihåg när det går bra. Men det finns en oerhörd risk med den strategin för att man är van vid att man får lite aktier. Men den gången det inte blir bra, då får du otroligt mycket aktier. Utbud och efterfrågan gäller när det kommer till IPO, så det är många som glömmer när sentimentet är urstarkt. Kan verkligen rekommendera våra tittare att titta på. Vi hade ju ett börslunch här i veckan där vi fokuserade just på nischbanker. Väldigt bra sådant. Titta gärna på det. Vi kommer att återkomma om Noba om en liten stund, men vi ska också nämna att Intel, som det har varit mycket prat om senaste tiden, lyfter närmare 9%. Sen Bloomberg News rapporterat att chipjätten kontaktat Apple angående en investering. Det fortsätter att rulla runt där bland AI-bolagen och så vidare. Annars viktig nyhet denna morgon, det är att president Trump enligt honom kommer USA från med den 1 oktober att införa 100% tullar på märkesvaror eller patenterade läkemedelsprodukter, såvida inte företaget bygger sin tillverkningsanläggning i Amerika. Vi vet att läkemedelsindex i Asien backade ett par procent på denna nyheten. Jag har pratat med läkemedelsanalytiker nu på morgonen. Enligt dem så är det mest brus med tanke på att de flesta har någon form av tillverkning i USA. Så att de trodde på en begränsad rörelse här. Daniel, tullar igen och igen och igen. Personligen börjar jag bli lite trött på det. Ja, det är du inte ensam om ska jag säga, men vi får väl se. Det är ju som sagt, känns som att det börjar bli lite utnött och det gäller både på aktiemarknaden och sen att, men liksom, fortfarande är det så tror jag att man ska ändå komma ihåg att börsen faktiskt bryr sig om det här skulle jag säga, för vi vet ju inte någonstans vart aktiemarknaden vart om det inte fanns några tullar. Sen kan det finnas positiva effekter över tid och för tillfället så tror jag liksom, det är mer åt det hållet att, lite som du är inne på, att man är trött på det och man har sett det en gång förut, men det är väl kanske då det smäller åt andra hållet. Ja, vi får se. Dessutom från USA, programvarubolaget Oracle, private equity-bolaget Silver Lake och MGX förväntas bli huvudinvesterare i TikTok USA, den amerikanska delen av TikTok, det vill säga sammanlagt ägande på 45%. Värdet uppgår till 14 miljarder dollar. Detta rapporterar CNBC på torsdagskvällen. Och apropå tullar, vi måste också nämna att president Trump i samband med att han pratade om läkemedelstullar också nämnde 25% tullar på tunga lastbilar som tillverkas i andra delar av världen. Och analytiker som EFN har pratat med nu på morgonen säger att det här är relativt positivt för Volvo, som är det enda bolaget som tillverkar alla lastbilar för den nordamerikanska marknaden i USA. Det är ju kul, får se, just nu ser det ut som att Volvo öppnar upp närmare 3% när jag tittar på det här. Så att det är väldigt spridda skurar kring tullar som vi har pratat om.
Ja, och det är liksom bra för sentimentet någonstans för Volvo, det måste man ju ändå säga, och över tid så skapar det en konkurrensfördel mot andra aktörer, så att långsiktigt så är det så. Jag vet att det finns liknande saker i Alimak ändå. Så att, nu slår de i klockan borta på Nasdaq för Noba. Titta vad glada de är. Vi ska se här, börsen är öppnat. Vad ser du för kurser? Jag ser 84 kronor ungefär på Noba, att den öppnar upp i det, att jämföra då med teckningskursen på 70 kronor. Det får man ändå anse vara en succé, Daniel. Ja, och jag menar, det är också succé för nätbankerna. Här ser man ju, det är otroligt mycket poster på 15 i volym så att säga. Så att åter tillbaka till att tacka för kaffet. Och det är nog även nätbankerna som får in courtage på de här affärerna. Så att hatten av till investmentbankerna här, och hatten av till Noba och även till nätmäklarna. Så att 10% upp i IPO, det får man väl säga. Det är kanske någon perfekt uppgång, så att inte heller säljarna känner att de har sålt ut sig för billigt. Nej, kul hur som helst att vi får ytterligare ett bolag till Stockholmsbörsen. Vi väntar med spänning på Verisure när de meddelar när de kommer. Vi ska också nämna och följa upp rättare sagt lite grann H&M som igår kom en väldigt stark rapport och steg rejält på den. Hur det ser ut nu. Den stiger lite grann till ungefär 172 kronor just nu. Vi har nu på morgonen sett höjda riktkurser från ett stort antal banker, däribland Citi, Pareto, Goldman, Handelsbanken, Kepler, Cheuvreux och Deutsche Bank har höjt sina riktkurser. Jag har inte sett någon som har höjt rekommendationen däremot, utan det är ganska spridda skurar fortfarande, men bra drag för H&M, Daniel. Ja, men verkligen, och vi som gjorde börslunch igår får man ju säga, vi nämnde ju lite grann att det är också det omvända för Noba. Det har ju varit liksom en lång och brant, höll jag på att säga, marginalresa neråt. Så att de kom in lite bättre än väntat, och då fick de bra fart på aktiekursen. Så att också kul att ett bolag med liksom lång historik, en affärsmodell som visar sig vara väldigt bra, får lite medvind kanske äntligen efter en lång och svår tid där också folk är snabba på att kritisera och döma ut, även fast ett par år är ganska kort tid för ett bolag med deras historik. Vi ska följa upp också det här med läkemedelstullar. Jag noterar att AstraZeneca just nu är ner ungefär 1,7%. Novo Nordisk är ner 2%. Jag pratade som sagt med en del analytiker på morgonen. De flesta trodde att det här skulle återhämtas, eventuell nedgång på morgonen, för det var lite överdriven risk. Tycker de. JM står oförändrat. De har startat produktion av projekt Rex i Marievik i Stockholm. Det är 121 bostäder som projektet består av. Försäljning pågår och inflyttning beräknas starta i det tredje kvartalet 2028. Vi pratade mycket fastigheter igår, Daniel. Jag vet inte, är det här tecken på att det börjar röra på sig eller är det för litet projekt? Ja, men Johan Skoglund som tidigare var vd på JM pratade mycket om det. Att det här var den värsta krisen för JM. Det var värre än 2008, och det handlar om att den har varit utdragen, den har varit lång, och det här handlar om lite som vi pratade om igår i börslunch om fastigheter. Likviditet ska inte underskattas, och det är väldigt viktigt. Nu fick vi ju faktiskt liksom en nedgång på räntan, och för sentimentet är det positivt, likviditeten, och idag påbörjar man det. Så att på marginalen positivt, och det krävs inte mycket heller här för att få fart på både aktien och försäljningen. Men jag tycker ändå att det fortfarande verkar ganska trögt. Vi ska också säga att Volvo då angående tullarna är upp ungefär 1,5%. Något helt annat, Daniel, apropå starkt sentiment kring nischbanker, tänkte jag att få prata om någonting som det inte har speciellt starkt sentiment om, som du har skrivit om i Finansmagasinet, nämligen Essity. Varför? Ja, men det är väl kanske, idag är jag som ser dum ut på långnäsa med Nova, men om ett år så kanske det är det omvända. Det finns ingen på aktiemarknaden som har tjänat pengar på att göra det som alla andra gör just idag. Det som är spännande med Essity är att, tycker jag i alla fall, det är att de argumenten som finns idag har faktiskt funnits ganska länge. Det vill säga att det är lågt värderat i relation till historiska multiplar. Risken är oerhört låg och det är framtiden för sig. Det har inte funkat. De har varit ett eget bolag i 7-8 år. Aktien har gett 20% totalavkastning. Men nu finns det en annan fråga här, och det är Jan Gurander som är relativt ny ordförande och Ulrika Kolsrud som är vd. Och jag hoppas och vill ändå tro någonstans. Nu har de liksom fått fart på den organiska tillväxten. Haft lite, inte lika mycket som andra, men lite valuta på motvind. Och sen så kanske det kan göras någon strukturaffär. Eller vem vet,
värsta fall kan man ju prata om faktiskt, fast beroende på vart det kommer ifrån, man måste säga det värsta fall sparpaket, men det älskar ju aktiemarknaden. Vi har sett det från Novo, vi har sett det från Scania, vi har sett det från Volvo personvagnar och jag tycker inte att det ska uteslutas. Så att, jag tror på att det här kan bli ett bra tillfälle att köpa aktien. Bra, och läs mer om det på efn.se, och på efn.se kan ni dessutom se alldeles strax en intervju med Nobas vd Jakob Lundblad i samband med börsnoteringen. Det var det om det, Daniel. Börsfrukost är ju tillbaka på måndag 8.55, men dessförinnan får ni inte missa Börslunch 11.45. Då ska vi prata aktier med Marcella Klang från Handelsbanken och Peter Lindvall från Cavalier. Fram tills dess, har det riktigt, riktigt bra. Om vi inte ses innan dess, så ha en härlig helg. Tack för oss. Tack!